Vi har ett Moisture Boost serum också som vi verkligen älskar. Man vill ju återfukta huden, det är ju grunden till alla hudtillstånd och hudtyper egentligen. Och som ni vet så är ju våra serum för både män och kvinnor, och den är ageless. Vi pratar väldigt sällan om anti-age för vi älskar att åldras, att age well. Och det här är ett typiskt sånt serum som återfuktar huden. Man får lite så här plumping, och den har ju självklart då hyaluronsyra och polysackarider som det stimulerar kollagen, och man får den här sköna känslan i huden. Och det används ju då såklart mellan rengöring och återfuktning. Det är alltid så de lättaste produkterna ska på huden först. De är de minsta molekylerna, precis som ett serum. Och sen ju större molekyler det blir i produkten, desto senare i appliceringen använder man det. Så har man till exempel en ansiktsolja i sin rutin, så ska den på allra sist. Och våra serum, man kan ta dem var för sig, eller man kan jobba med dem som layering, eller man kan blanda dem i handen. När man tar ett serum från oss så tar man ett pumptag sådär, skruvar av, och så har man fått upp exakt rätt mängd i sin pipett. Tar det i handflatan, smörjer ut i handflatorna och sen klappar in försiktigt på en fuktig